C'est un nul. Hon kan du sätta ner din mamma annars? Smaka på den här. Alltså, herregud. Det kan inte antas. Jag får fråga om en random polack här. Would you fuck your mother or sit her down? Du får inte svara. Let's go! Stefan, vad har du haft? Jag hade suttit, jag hade hjälpt min mamma sätta sig ner. Det hade jag gjort. Okej. Okay. Ja, okej. Okay. Vad hade du haft? Du måste välja. Nej, jag måste inte alls välja. Du måste välja. Vem tvingar mig att välja? Jag tror det är Zlatan som kommer tvinga dig, Anders. Absolut. Okej. En UG. Åh jävlar du. Det var... Stoppat ner någonting. Alltså du din... Ja men du sprang ju rakt. Kör! Nu! Alltså, Gustav tjocka fingrar. Ja, en av dem är jättebra. Han hade ett HP den killen också, som plantan. Han är mitt. Tur att jag löste det där i alla fall. Han är mot B. Kan gå och planta. Ja, banan. Åh! Tja, då flyger den där! Kolla det här. Han var här, det är han som får låda. Och träffar han? Killa nu, spela safe. Men spela safe för fan. Han är inte. Nej. Det är inget tecken under högan. Det är en bild på Naruto. Ja, där är det. Alltså, vem fan vänder? Kort! Kort, håller du på att döda mig? Under högan. Vad helvete håller du på med? Här skulle du dött ändå. Ja, och döda mig! Nej, men tack. Top mid. No, he window. What the fuck? Det här är inte bra. Nej, jag är själv var. Oj, där var bomben. Ja, håller ni connector? Ja, ja. Du har gått connector. Yes. One day. Oj! Connector. Han var ju window. Window. Ja, oh, window. Ja, han dödade mig. UG eller window? Vad pirra som dödade dig! Window connector! Åh, tack! Ja, den bara... Jag sitter och klickar på mouse 3 och slår.